Eu fico pensando fica não, né? As mato da garota foi a feia. Krawatter. Find the 8 red coins. Ja, det är också straightforward. Så slickar kött i förbannat. Shit. Du tar halvtid, alltså det är 6 speciella. Så halvtid den kända är samma om pengar. Nej, det här är haha! Sucker! My god, vad late det där. If I were quiet, you go down here. Jag fattar blåa. Du får spöa blå. Ja, vi ska bruka till. Gosh dang it, you're for quiet. Woo! Ja. I don't know. Okej, jag kommer efter. Kom efter, bro. Start på här nu. Yeah, go. That's how I do. Oh! That's amazing. Oh, that's not. Jag ställer på trön. Nej, kan man. Jag vet inte vad det är. Jag får checka Vinci nästa gång. Vad bra. Särskilt läge. Nej. Det är bara själv. Nej, det var bara stickigt. Hear that? Oh my god. Yeah, Visst är det för prissätt nu? Här går det här då. Delicious. The shadow is started from here. It's a star marker. When you collect all 8 red coins, the star will be. Här är det inte för. You're fancy. Jag vet inte. Då låg hon på det så. How do you know this? I have seen this game, even though I never owned it. I have perceived. I've seen it in my dreams. Okay, teamwork. You get the wing cap, yada yada yada. Wing cap. Come here! Oh, spent enough stuff. Ow. Ouch! That's good. We did our pension new year. Kan vi här smida? Kan vi här? Jag ser Ja, alltså, det är släkt för er. Vi står igen som du. Ja. Get back up here. Wait, kan man inte köra en check? Nej. Nej, ju är inte nästan det. Saknar mig. Det sitter ju... Oh, är det nästa kom det in? är här inte ej. Nej. Jag klarar det. What? Det är en kanal. Oops. I will come save you, brother. Ja, det är klart för det. Yeah. Oh, fuck. Fuck! Nej, det ska vara fancy! Är det något med? Help me! Brother! Kanalen går bara. I'm coming for you! Oh, focus on me! Yeah! Get out! It's gonna blow! That much fuse! How was I supposed to know? You can grab on the edge of a cliff or edge with your fingertips. And you can drop from the edge with the control stick in the direction of back or press the C button. So touch your Så är det där. Det är minst det här. What? Vad är det? Vad är det? Ah, get down!
Get Good! down! Oh! Ja, det ja. Nice, look at that. Oh, there goes. Let the dog out! Oh. Ah! Run! Run! It's got blow! Let's go blow! You might should try to push it. Det är ett svarsbra spett. Jo. Alltså... Det är som att se dem innan ska alla från där. Det är så kör ju nej. Det är så grejer som är ja. Vad så här? Hur får man att det jack med cykelkassan nu? Nej, det är på det är ju en picture. Jag hittar bra nej. Köpte mig en cykel distribuer nu. Det går ut där. Brader. Ja, här knäst. Det var det. Shit, du är rätt all along. I'm sorry for doubting you. Jag ätlar lägga slut. Har inte snöjd väg. Only losers take shortcuts. Ja, ja, okej, men det klart så kamera är. Jag var inte ska nagra och det. Hallå, brother. Brader. Är det bergskant, ja? I regnet var inte enkelt. Jag har alltid tid att du körde sett in i insidan. Nej, jag tycker inte. Har du köpt det? Skruv då? Jag visste du hoppar av mig. Så är snäpp. Oh shit! No, look at which. Ja, nu vet jag kanske. Let's get this over with. Okay, what? What? Feed the doggies. This will work. No doubt about Woo! Det är det inte. it. No doubt about it. Okej, eftersom jag inte är lika så... 100%. Ah, fuck, jag spelar inte det kanske. Bad dog! Just roast. Bad dog! Nej, nu kan jag göra, nu det är ju det. Oh. Nästan rätt fight alltså. Like a banker. You need money. Okej, jag hämtar mig färdig. Jätteupp det. Tackling. Det är istället för att hoppa så är det alltså slå sig. Tackla. Oh, dude! Tackle! Cool. Du kan se system stittlig. Ja, det kanske. Breakdance. Woo! Ja, det kan vi inte. Kom in banan. Dying to defeat this level. Oh, okay, it's all about Jesper. Yeah. Go on without you. Yeah. There we go. Okay, Do you often touch you? nice. Yeah, let me in. Jag kan nu. Ja, det är alltid så ut som svampar. Makes sense. Röker jag aldrig brände? Nej, nu blir det. Jag vet inte hur inte effekt det är. Alltså, just det Det är här. så visst. Det är ganska successfullt. No. Aj, jag skulle tackla det. Well, that's it. Jag sa att jag känner när jag är framme i det. Ja, jag haltar. Det är ju ganska annorlunda. Massor med hårdjävla skyssäck. Mario wins to... Okej, detta var ju riktigt. Hon går skippa sig. Hon går att göra... Det är bara hesa om och börja göra hunden precis. Ja. Let's go. Save the doggies!
Let's let the dog out. Let the dogs out, Mario and Luigi. I'm going in. I'm going in. Come in dog. Alltså, att hatar Mario. Det är helt bra. Super. Eller han är också tarven, hatar resten. Så jag I spelar need your help. better than this. Jag hjälper så här för jag är med. There we go. Reach the beat. It's free! Freedom! Fucking svag, jag vet inte vad jag ska göra med det. Tackla mig nu, tackla mig!